Välkommen till Member24s gymskol, skolan för dig som är ny i gymmet och vill komma igång med din träning. Jag heter Sebastian och jag är personlig tränare. Jag kommer att guida dig genom olika övningar och tekniker. Nu kör vi igång! Idag tänkte jag ge lite tips om marklyft. Det första du ska tänka på är att ha fötterna höftbrett isär. Stången ska vara mitt ovanför fötterna och händerna ska vara precis utanför låren när du greppar stången. Det absolut viktigaste du behöver tänka på innan du lyfter är att ryggen ska vara neutral och skulderna ska vara fixerade. Bibehåll den här raka hållningen genom hela rörelsebanan så kommer det gå jättebra. Kom nu ihåg att det absolut viktigaste är tekniken. Så lasta inte på för tungt på stången innan du verkligen känner dig 100% säker på att du utför övningen helt rätt. Lycka till!